ord och uttryck i en argumenterande text. Din åsikt. När du ska berätta din åsikt kan du säga: jag tycker att det är bra att alla får gratis glass. Jag anser att alla ska få gratis glass. Jag menar att det är viktigt att alla får gratis glass. Min åsikt är att det är viktigt att alla får gratis glass. Min uppfattning är att det är viktigt att alla får gratis glass. Så alltså, jag tycker att, jag anser att, jag menar att, min åsikt är att, min uppfattning är att. När du vet att du har rätt kan du säga: jag garanterar att alla blir glada om de får glass. Jag är säker på att alla blir glada om de får glass. Jag är övertygad om att alla blir glada om de får glass. Det är ett faktum. Alla blir glada om de får glass. Så vitt jag vet blir alla glada om de får glass. Så när du vet att du har rätt kan du skriva: jag garanterar att, jag är säker på att, jag är övertygad om att, det är ett faktum att, så vitt jag vet. När du vill betona något, när du vill säga något starkt. Jag vill särskilt betona att det är viktigt att glassen är gratis. Jag vill särskilt framhäva att det är viktigt att glassen är gratis. Det är särskilt viktigt att. Det är speciellt viktigt att. Om någon annan har rätt eller har lite rätt så kan du använda ordet visserligen för att erkänna att de har lite rätt. Visserligen kommer det att kosta mycket pengar att ge bort gratis glass, men alla kommer att bli glada. Visserligen. Tvärtom. När du vill förklara att något är på ett helt annat sätt. När det är tvärtom. Det är inte vitt utan svart. Då kan du säga: även om det kostar mycket pengar, tror jag att vi kommer att vinna på det. Eller trots att det kostar mycket pengar, är jag övertygad om att vi kommer att vinna på det. Du kan också skriva: men i själva verket. Du kanske tror att de inte kommer bli glada, men i själva verket kommer de att bli det. Du kanske tror att det kommer kosta mycket pengar, men i själva verket blir det inte så dyrt.
man i själva verket egentligen... Du kanske tror att cirkeln är vit, men i själva verket egentligen så är det så att den är svart. Du förklarar att något är tvärtom. Hur blir det då? Konsekvenserna av gratis glass är att människor blir glada. Följderna av gratis glass är att människor blir glada. Gratis glass leder till att människor blir glada. Man stoppar ner 3 cirklar i den här maskinen, så leder det till, då blir det den här cirkeln. Konsekvenserna blir. Varför? Du förklarar. Varför är det så? Jo, det kan du förklara. Eftersom de får gratis glass blir de glada. De blir glada eftersom de får gratis glass. På grund av att de får gratis glass blir de glada. De blir glada på grund av att de får gratis glass. Anledningen till att alla blir glada är att de får gratis glass. En förutsättning för att de ska bli glada är att de får gratis glass. Orsaken till att de blir glada är att de får gratis glass. Varför blir de glada? Jo, eftersom de får gratis glass. Villkor. De blir inte glada om de inte får glass. Men om de får glass blir de glada. De blir glada om de får gratis glass. Om de inte får gratis glass blir de inte glada. De blir inte glada om de inte får gratis glass. Det här var lite uttryck som det kan vara bra för dig att känna till och kunna använda dig av när du skriver argumenterande texter. Titta gärna på filmen en gång till. Skriv ner orden som är rödfärgade, som står i rött, och översätt dem till ditt modersmål.